Hej på er, välkommen till geovloggen. Jag har fått tips om att i den här skogsdungen så ska det finnas bunkrar från andra världskriget. Eller någonstans runt den tiden. Jag har varit här typ i några minuter bara och det jag har hittat just nu är skyttevärn. Kanske svårt att se på bild men det är en grop där så går det liksom som ett spår där. Vi ska leta vidare för att se om jag hittar något. Det är mycket berg här, det är högt åt det här hållet och så går det neråt åt det här hållet. Jag tänker att jag följer det här berget bort så med tanke på att skyttevärnet var där borta. Så får vi se vad jag hittar. Ingenting än så länge. Hoppar ner här får vi se och ta oss bort innan. Här är vi till skyttevärn. Båda två är riktigt åt det här hållet. Men det var så då att bunkrarna är på den sidan. Vi får gå bort lite och kolla sen. Ska utforska den här delen av skogen först. Nej. Här var ingenting. Det var inte heller lika mycket berg här som det där borta. Så vi beger oss till den östra sidan av det här skogspartiet. Se om vi kan hitta något där. Där är ju något. Det är något där. Vi hittar något. Ska sätta på pannlampan. Pannlampan på, den lyser och går vid. Ganska litet rum. Typ, vad kan det vara? 5 gånger 3 meter kanske. Inga fönster. Inte mycket klotter heller som det kan vara på sådana här ställen. Ser ut som det har varit någon slags förråd eller så är det här rester från sängar. Som har suttit här på väggen. Några hinkar och någon trälåda. Det var allt från den här bunken. Personen som tipsade mig om den här bunkern sa att det skulle finnas 2 stycken i det här området. Så visst, de har hittat en. Då ska det finnas, eller då kan det finnas en till någonstans alltså. Men det kan ju vara då uppe på det berget där eller någonstans. Vi går vidare och kollar så vi hittar något. Det var märkligt, det går som en stenmur runt granen. Har säkert använts i skyttevärn. Men någon bunker hittar jag inte. Den bunkern jag hittat ligger 200 meter däråt. Så har vi skyttevärn. Där och där borta. Och sen har vi ett här. Vart kan då den sista bunkern vara? Är det någonstans emellan här? Jag ger mig upp på berget här. Här är till skyttevärn. Med 2 ingångar. Och en gran i mitten. Det känns ju som att bunkern inte skulle vara så jättelångt härifrån.
Den är uppe på berget. Jag har gått upp på toppen, jag har gått ner på andra sidan, jag har gått runt. Och den där jag hittar är skyttevärn, men inte någon mer bunker. Jag tänker så här, bunker som jag hittade, den låg där borta med öppningen åt det här hållet mot fältet. Alla skyttevärn ligger åt det här hållet. Om det finns en bunker till så tänker man att öppningen borde vara åt det här hållet också mot fältet. Och jag har kollat där borta, så jag ska gå däråt och sen tillbaka till bilen. Hittar jag ingenting på vägen så ger jag upp helt enkelt. Nej, här verkar det inte finnas någon mer bunker. Vi hittade i alla fall en och det var ju intressant. Jag får tacka er för att ni tittade. Och vill ni se mer bunkar så kan ni kolla in den här videon. Den är intressant. Annars finns det videos som gruvor och lite andra roliga videos på kanalen. Så titta in lite. Och så får jag tacka för att du prenumererar, gillar, ger tummen upp och kommenterar. Så hörs vi på nya äventyr inom kort. Hej då!